De fick krama Danny, de fick intervjua Amanda och de såg hela konserten från fotodiket. Ja, Sydsvenskan fixade så att fyra Malmö-tjejer fick uppleva Riks FN-festivalen i Malmö på riktigt nära håll. Det började med lottdragning vid Sydsvenskans tält på Malmöfestivalen. Två kompispar, Samira och Ilsa och Julia och Elvira, vann de återvärda backstagepassen. De fyra tjejerna fick komma upp bakom scen när Elviras och Julias idoler Norli KKV spelade. Sen blev det kramkalas med Samiras och Ilsas favorit Danny Saucedo innan det blev dags för en egen pratstund. Amanda på det. Ja, alltså jag gillar inte idag för bara. Jag gillar inte hela konceptet och idag och jag tyckte det var fet program helt sagt. Vad tycker du om Eriks Aden? Vad tycker ni om han? Vi tycker om han jättemycket. Hej! Jag har faktiskt inte lyssnat på han så mycket. You make it all.